Är det du, Valle? Bakom dig. Åh, man sköt som galen. Aj, jag dog. Lugnt, Valle. Jag ser inte ens vad de skjuter på honom. Server disconnected. Okay. Det sprängs överallt. Vad fan händer? Varför sprängs det så mycket? Skitspel. Det är någon som fuskar. Det är någon som fuskar. Det här spelet suger för fan. Men tog du den Nuketown? Nuketown server också. Okay. Ah, nej! Vad var det? Då är det dator. Det är tower. Jag längtar till nästa måndag. It's just me. Det är någon som dödar jättemånga med granat. Vänta, vem är jag med? Ja, den killen måste ju definitivt... Ja, den killen fuskar. Man kan inte ens ha så många granater. Nej! Han sprängde sig själv. Den killen fuskar så otroligt mycket. Oh, wow. Det fan... Jag kommer typ såhär ut och bara direkt blir skjuten. Det var jag som dödade dig. Ja. Nej, jag sitter fast! Ah, jag kommer nej, till. Valle. Det finns en grej som saknas i den här matchen. Det finns inte någon som gräver. Det finns ingen... Ja, nu så. Nu har jag. Nej, ja, men det är jag. Jag försöker gräva, men ingenting händer. Där har vi någonting att gräva. Nej, då dog man istället. Det där skottet. Du får 20, Rickard. Åh, vart fan inte. Jävlar bra. Nej, men vad fan? Valle. Mm. Det var någon jag sköt mot som så här spammade så här med duktiga knappen samtidigt som han sköt mot mig. Jävlar vad laggar. Vad blev jag skjuten då? Okej. Okay. Ace of Spacer, nu vill jag ses. När det blir det kan du säga till. Ja. Nipp. Vi vann! Woo! Nipp håller på att göra ett Ace of Spades-lag. Okej. Sen har jag hört att Fnatic har varit intresserad också. Ja, båda de lagen suger. De försöker få över JV till Ace of Spades. Han kommer vara rifle. Ja. Alltså jag blir... Jag dödade med granat! Nej! Jag kan inte hitta den. Vad ser du livet ur mig? What the fuck? What? Du var osynlig för mig! Hur kom du ens dit? Jag vet inte. Jag fuskar. Du var inte där när jag dödade den andra killen. Ja, men kom igen! Och så kommer en kille där. Jag blir sparkappad! Men sluta! Vi är tre stycken som står här. Sluta! Nej, vänta. Ja, men... Sluta, Fredrik! Nej! Det är så jävla hårt, Fredrik. Report, Fredrik. Shotgun är helt värdelös också. Nej, så jävla död. Fan. Ja, eller jag tränar lite.
vi dra någon game. Spela ett först runda, sen kan lira vi sen. De försökte votkicka mig. Ska vi köra Road to Global va? Eller? Alltså jag... Nej, fan där du går. Shit, åh, vad händer här i bot? Vad händer? Vad händer? Någon med fuskar inte här. Det är någon som fuskar och bara dödar oss om igen med granater. One bro, lost broken. Or forest. Jag lyckades använda medkit tror jag. Help me blue, what the fuck? Jaha, nu börjar någon spränga igen. Men är det någon som fuskar nu igen? Men fuck sake! Ja, det är han krauts eller? Oh god, de mycket, jag fattar inte. Är det typ en killstreak? De kollar att jag har hacks bara för jag har 5 ping typ. Is the bomb there? Oh, jävlar vad vi räcker nu. Vad fan händer? Nej, jag är så där. Oh. Jag fick assist för att spraya genom väggen. Fucking cheaters. Oh. What the fuck? Är de med? Kallar mig hacks. Även fast jag inte ligger högst. Va? Jag reloadade det! Jag genom väggen och grej. Han tänkte! Sneaker är fan grym, han är dubbla mina stats. Jag ligger två. Jävlar. Ah, fuck! Fan vad vi äger dem, vilket. Är någon uppe på taket? I'm flashing. Hej Valle. Jag har hittat bästa... Nej! Okej, jag tar han innan jag dör. Okej, så... Jag hittade bästa campingställ. Ja, det är ganska bra campingställ också. Åh nej. Ingen borde ladda om medan jag... Åh! Det är värsta P12 som möter typ BH. Han vet vad alla är. Nej. Alltså han är mitt lag så jag klagar inte. Mandor. De bara kör på oss. Ja. Åh, oh, jag ligger etta i vårt lag också. Nej. De vill kicka mig! What? De ville kicka mig nu. Jag antar väl att de går igenom varenda liten spelare i motståndarens lag för att försöka kicka dem. Det går ensam och... Ripp. Lost, han är med low HP. Nej, shit. Nej. Alltså Valle, det går ju bra för mig då. 43 för dig alltså. Vad tycker du om... Oj, jag har chans att springa in till mitt ställe. Var ligger det? Nej, man har tagit igen gången. Var ligger man då? Minecarten. De ligger nere i dispensen, eller i kistan här. Nej. Ryp. Okej. Okay. Åh! Oh. Ja, då... Jag ska fixa det någon gång så det ser ut som du gjorde. Det ska vara min korsning med ork. One more palace. Robban, vad står det? 9 till oss. Nice. Är ni i CT eller? Ja. Mirage, antar jag.
Det är jag och någon kille som kan göra. Alltså, seriöst, alla spawn campar, jag fattar inte varför de vill kicka. Vänta inte på plan i den huvudet. Jag undrar verkligen varför de ville kicka mig. Är de så butthurt över att de förlorar? Ja, de ville kicka mig innan också.